Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Alltså jag har legat sjuk en hel vecka. Ni har ju fortfarande att jag är fortfarande inte helt frisk. Det sitter fortfarande kvar här i bihålorna. Men alltså jag har varit så sjuk. Grejen är att förra helgen, för idag är det tisdag. Så inte den här helgen som var nu, utan förra helgen så åkte vi upp till Stockholm. Jag, Carl och hans kusin. De två skulle på fotboll. Jag skulle överraska min brors fru med en baby shower tillsammans med mina två systrar. Carls kusin blev dålig på vägen upp. Han blev förkyld. Och då blev jag också smittad. Så att det är ju lätt hänt. Så att jag har ju legat sjuk. Alltså en hel vecka. Och alltså jag brukar liksom inte bli så dålig. Alltså jag är ju typ förkyld. Ja men 3 dagar. Kanske max eller någonting. Så att det här har varit. Det har jag suttit i länge. Och alltså jag har varit riktigt dålig liksom. Men dock någonting. Alltså när jag är sjuk. Jag får aldrig feber. Men bara allmänt mår man pyton. Men det börjar ändå bli bättre nu. Känner jag. Sakta men säkert. Så det är skönt. Men ja, som sagt, vi var ju uppe i Stockholm. Och det var supermysigt. Jag filmade ingenting. För alltså YouTube och så. Det är ju det liksom, när jag träffar min familj så vill jag ju gärna vara där och inte ha en kamera uppe i. Alltså högsta hugg liksom. Och de är ju inte jättebekväma direkt att vara med liksom heller. Ja men vi hade det supermysigt och min brors fru blev jätteöverraskad så att det var skitkul. Och alltså det är verkligen värsta babyboomen runt omkring mig. Och alltså det är så gossigt alltså. Carls syster har fått barn. Hon är väl typ 3 veckor någonting nu. Och vi har varit och hälsat på henne också, lilla bebis. Alltså det var så gossigt. Det var så gossigt. Och min kompis är gravid. Alltså det är 4 pers i min närhet som är gravida. Alltså det är så sjukt. Eller ja, gravida slash har fått barn nu. Jag kommer nästan behöva typ göra upp ett schema. Om vem jag ska gossa med vilken vecka. Vilken dag. Jag var och köpte present inför den här baby showern. Och då var jag på Kappahl. Och alltså, Noobie har de sötaste kläderna någonsin. Alltså jag bara gick där och ojade mig. Bara, oj, sköta, sköta. Alltså, åh. Det är så fina kläder. Alltså jag älskar Noobie. Det är helt klart det gulligaste märket med bebiskläder. Jag trodde liksom att jag skulle få typ värsta babyfiven när jag hälsade på Carls syster. Men jag fick typ inte det. Alltså visst, det är supergossigt. Men jag kände bara nej, det är ett tag kvar för mig. Det är ett tag kvar för mig. Men alltså så gossigt bara och få gossa med bebisar. Och sen kan man lämna tillbaka bebisen när den börjar skrika. Jag sitter i alla fall och sminkar mig nu. För att idag så ska jag fota ett samarbete. Jag har lite jobb och sånt som jag behöver komma ikapp med nu när jag legat sjuk. Så vi behövt liksom flytta fram grejer för att ja men typ när man ska filma någonting och ska prata. Jag kan ju inte låta halvdöd eller typ på bilder ha blodsprängda ögon liksom. Det är ju inte ultimat liksom. Sen har det varit skitdåligt väder också så att det har bara spöregnat och allting. Det har varit helt mörkt och sånt där så att jag inte gott. Men nu idag är det jättefint. Det är sol. Så att jag ska filma. Nej, fota mina. Men nu ska jag få hänga med lite idag helt enkelt. Vad jag gör. Carl jobbar. Han kommer hem senare. Mm-hmm. Jag håller på att kolla på Bachelor. Älskar. Alltså det finns så mycket nice program just nu att kolla på. Alltså det är verkligen en där boom. Och igår började vi kolla på Robinson. Första avsnittet. Snart börjar Förrädarna, det ser jag fram emot. Jag älskar Förrädarna. Nu glömde jag vloggkameran hemma. Det är för att jag är inte van med att vlogga nu när jag har varit dålig och så att jag glömde den. Men jag är nu på väg på ett mission till lag 157. Nu ska vi se, det är massa bilar här. Lag 157 har släppt alltså en riktigt snygg vinterjacka. Som är en sån här puffy jacket. Den är lackad. Ja, den är bara så sjukt snygg. Och jag vill jättegärna få tag på den. Och jag var där i helgen på lördagen och kollade, men den var helt slutsåld. Och då viskade han i mitt öra att vi får leveranser på tisdagar och torsdagar. Kom på tisdag vid öppningen.
Alltså jag är på väg dit nu. Och alltså jag hoppas verkligen att de har den inne. Så att jag kan prova den. Och förhoppningsvis så gillar jag den. Men den ser ju verkligen riktigt snygg ut. Och den finns i svart och marinblå. Och spontan så tror jag att jag kommer vilja ha marinblå. Jag gillar marinblå väldigt mycket. Jag tycker att det är en väldigt fin färg på mig. Så att det är den jag är ute efter. Den här jackan, det är från Zara. Den har jag också letat efter. Som en tok. Den har varit slutsåld på hemsidan. Och jag höll på att leta på vinter och allting. Och sen nu när jag var i Stockholm så gick jag även in på Zara och kollade liksom ifall den fanns inne. Men det gjorde den inte på första butiken. Och sen så gick jag in på hemsidan och sökte efter den här jackan i min storlek i Stockholm. Och då stod det att det var en kvar i en butik lite längre bort. Så då gick jag dit. Men då hann ju någon köpa den på den korta stunden. Men sen då så hittade jag den på Vinted. Jag har också under tiden letat på Vinted, men den har inte funnits. Och sen bara mirakulöst, typ dagen vi åkte hem från Stockholm, så fick jag upp den här på Vinted. Och då kostade den liksom hälften av vad den hade kostat ny på Zara. Så att alltså, det var sån stil. Verkligen. Det är liksom den perfekta övergångsjackan från höst till vinter liksom. Nu har jag kommit hem. Jag filmade för TikTok så att jag hann inte uppdatera er. Men jag har fått tag i jackan. Dock i svart. Leveransen kom precis när jag var där. Men de fick bara in svart. Så att jag köpte den svarta. Får jag tag i den marinblå så kan jag ju sälja den här. Eller så har jag båda. Det hade varit kul att ha en marinblå. Men alltså den är ju sjukt snygg också. Så att jag är väldigt nöjd. Och jag är nöjd ändå med storleken jag tog. Det är lite space liksom. Här är den. Snygg. Verkligen. Nu är jag klar med det jobbet jag skulle fota. Så det känns skitskönt att ha det avbockat. Men solen kom i alla fall fram. För det var den jag behövde. Det var då ett... alltså jag har legat lite efter med... några olika jobb nu när jag har varit sjuk. Så att jag har haft lite grejer som behövs fotas och filmas och sånt här. Så att det känns superskönt att ha bockat av det nu. Att jag är klar med det. Så behöver jag inte tänka på det ännu mer. Alltså jag hatar ju när jag liksom ligger efter i någonting. För jag är alltid sån som typ skickar ut kast och sånt flera dagar innan det ens är deadline liksom. För att jag vill ha saker gjort och sådär med jobbet. Oh, vindruvor. Jag funderar hur jag ska göra om jag ska åka till stallet nu. Så jag har det gjort också. Det hade varit skönt. Jag vill gärna sätta mig och läsa. Jag har börjat på en ny bok. Ska vi göra reading update? Ja! Jättekul! Jag är ju klar med Throne of Glass. Ni får följa min booktalk. Miss Bookie Bell. Där uppdaterar jag till. Men jag är klar med Throne of Glass nu. Sen har jag läst, gud jag minns inte, det senaste i alla fall är den här serien. Det är Powerful, vi har Powerless och Reckless. Alltså jag älskade den här serien, den var så himla bra. Jag gjorde då en tandem read på de här två för att de utspelar sig samma tidpunkt. Nej, alltså jag älskar den här och jag längtar tills nästa som släpps. Och det är ju typ i april 2025 så att det är skitlångt tills dess. Så so that sucks. Men den var svinbra. Och det jag har påbörjat nu. Binding 13. Det är första boken i Boys of Tommen. Och... jag har hört så mycket bra om de här. Alltså det, den är tjock alltså. Jag började igår. Gjorde jag. Så att jag är 100 sidor in. Ska se hur många sidor jag ser. Ja, typ 789 eller någonting. 790. Så att det är mycket. Men den här ska vara jättebra. Jättebra. Så att jag är så taggad på den här. Och jag har andra boken också. Keeping 13. I bokhyllan. Men det finns ju ännu fler böckerna sen, men i de första två böckerna så följer man ett par. Nej, så den har jag börjat på nu. Har jag. Det är dock lite drygt för att jag har typ inte läst så mycket hittills i vad heter det? I oktober. För jag gör ju sån här på TikTok nu att jag
visa vilka böcker jag läser varje månad. Men jag har liksom inte hunnit läsa så mycket för att en vecka följer bort för att jag var sjuk. Och alltså jag märkte att jag kan inte läsa när jag är sjuk. När jag har liksom ont i huvudet och liksom så här, för att mitt huvud, alltså it spins. Alltså det är bara snurrar när jag försöker liksom läsa. Så att hela den veckan jag kunde typ inte läsa ett skit alltså. Så att jag ligger väl lite efter än vad jag hade önskat för den här månaden. Men alltså jag funderar helt ärligt på att åka till stallet, så att jag har det liksom klart för dagen. Det har varit jätteskönt. Nu när Carl jobbar till 16:30 jobbar han. Så att det hade varit skönt att hänga lite när han kommer hem. Och inte åka ikväll liksom när han kommer hem. Så det är skönt att ha det gjort innan han kommer hem, förstår ni? Igår så tog jag fram och dammade av dressyrsadeln. Jag har en dressyrsadel, men jag har inte ridit den alls på... Alltså jag vet inte hur länge. Över ett halvår någonting. Men alltså Meffe blev så fin. Alltså han var så fin. Jag la upp en video på Instagram. Nej, alltså han var jättefin. Jag tror att han har nog ganska mycket träningsverk också. Det var ju också länge sedan jag red i sadeln, så att det är också lite konstigt för att få en helt annan sadel på sig, och man rider ju lite annorlunda i dressyrsadeln. Så att jag ska göra något lite enklare idag. Jag tror jag ska skritta ut en runda och sen typ bara jogga lite på banan. Jag tänker imorgon ska jag rida ut och sen på torsdag eventuellt hoppa. Så att en liten chili helt enkelt. Stalljacka är skitäcklig, för att jag, det var när jag hade brunt av sol mycket, så hade jag den här, och typ sen när man hade morgonutsläpp så åkte man i sina pyjamas typ, med typ ett linne, och så hade man brunt av sol på kroppen fortfarande. Kolla, alltså det är så vidrigt, jag måste tvätta den här, men jag har helt glömt bort det. Så jag måste ta en dag och tvätta den här. Men det är liksom det, jag använder den ju varje dag. Vad ska jag ha annars i stallet? Det är ju den här som är min stalljacka. Då måste jag offra någon annan jacka för stallet. Så att den blir nerstinkad liksom. Den är ofräsch. Men det är liksom, det är inte bajs liksom. Utan det är brun utan solfläck liksom. Ja. Don't think that I'm too gross. Snälla. Ah. Alltså, classics hästmänniska har... isolatorer i fickorna. Detta är liksom så när man skruvar på trästolpar och så fäster man liksom tråden i de här skrället man har det liksom i fickan. Jag tycker det är så roligt att Meffe har blivit, alltså han börjar bli sitt vanliga jag igen. Alltså att han är pigg och glad och orkar mer nu. Han har gått en månad på medicinen. Och det är så kul att se att det börjar liksom hända grejer, och det blir så kul bara. Alltså att, ja, men få sin gamla ponny tillbaka, det är lite så det känns. Så att man får upp liksom glädjen och så. Att det är roligt att rida nu när han orkar mer liksom. Det har ju liksom varit skitjobbigt för honom de senaste typ 2 åren i ridningen. För att han har varit skittrött såklart, för att han har ju haft OPPI-den underliggande omedicinerad liksom. Så man får ju lite dåligt samvete över det också. Men jag är ju lite sån att jag vill liksom inte... Jag försöker att inte slå på stora trumman direkt och få panik över grejer. Jag är lätt sån att jag får panik. Och jag har ju typ velat avvakta och se lite hur... Alltså med pälsen, för det är bara pälsen som jag har märkt, och att han var trött. Men sen är det såklart, det är lätt att vara efterklok. För det var ju det jag misstänkte. Men jag ville typ vänta någon säsong och se liksom typ ifall han började fälla pälsen bättre. Och sådär, och sen så gjorde han ju inte det. Och då bestämde jag mig för, nej men då kollar vi upp det. Så, men man får ju lite dåligt samvete för stackaren. Men, gjort är gjort. Sådär, nu är jag i stallet. Och hästarna är ju installade nu. Alltså att de sover inne. Och alltså det är faktiskt mysigt. Man har lite mer liksom att göra. Med att mocka och hacka hö och såna här saker. Men sen är det ganska skönt sen. När det blir sommar och man slipper det. Men i början är det trevligt att ha att göra lite. Och sen blir det liksom att det känns som att man ser mer av hästarna. För att på sommaren man åker bara hit och rider och sen drar man typ. Men nu finns det lite mer att göra. Liksom, och man har insläpp och utsläpp och morgonfodringar och sånt där. Att jag får liksom träffa mig för mer. Så det är väldigt mysigt. Men nu så ska jag först... mocka här. Jag ska packa hö, fylla vatten, fixa hink.
Sådär. Han har fått på sig fel täcke idag. Han skulle egentligen inte haft halsdel här nu. Det är ju så fint väder, Meffe. Men det är sånt som händer. Det är sånt som händer. Va? Ja, har du halsdel på dig? Vilken tur att jag kom nu då så jag kan göra så här. Jo, så. Ja. Va? Är det här och solar? Så härligt. Ja, ska vi gå in? Har jag tänkt. Han bara la sig raklång. Jag får ju dåligt samvete. Att vi ska in. Vi ska rida. Ja. Ska du sova? Gud så gossig. Åh. Ja, det här är en kille som inte vill resa sig upp. Oavsett vad jag gör. Ja. Det finns godis i fickan. Men då får man resa sig upp. Mm. Och du är gossig, ja. Du är så gossig. Ja, det är bara att vänta. Det var ganska skönt ändå att ligga på en bale ute i solen. Mm. Jag hör dig. Alltså titta. Vad fint väder det är. På fredag så ska vi fota om vädret tillåter. Med en fotograf som vi gör lite ibland. Så måste man hitta fina träd. Jag fick till slut upp honom. Han var envis och han är en gubbe. Han är envis. Men det är det som är charmen. Alltså, han är ju 18 så typ i människoålder är han 70. Och han ger sån 70-årig gubbe-vibe. Alltså en sån feeling på honom. Oh! Trams. Men han kan vara lite tramsig också. Särskilt så när vi rider själva. Då är han extra tittig. Men när vi är ute typ och rider med någon annan då är han skitchill. Då... Jag menar, vi stöter ju på militärer och bandvagnar och sånt ute i skogarna och då är det inga problem. Men just när vi rider själva så är han lite så. Så att jag brukar inte rida alltså långa utryckter själv utan också så här generellt så tycker jag att det är osmart att rida långa utryckter själv om man har möjlighet att ha med någon. Utifall att det händer någonting om man ramlar av och sådär. Så att det är väldigt skönt att i det här stället finns det alltid någon att rida ut med liksom. Men nu så ska vi bara, nu ser han någonting. Nu håller de på att skjuta också. Nu kommer någon där också. Nu måste jag passa. Nu är jag klar i stallet. Och alltså, nu har inte jag filmat så mycket för att jag hamnade lite i stress mode. För att ni ska få höra nu en liten mini story time. Jag blev ganska stressad och orolig för jag trodde att Meffe hade skadat sig. Igår så red jag med min dressyrsadel. Och jag har inte använt den på ett tag. Men den är liksom utformad för Meffe. Jag har haft utsadelutprovare. Han har inte ändrat så mycket i liksom hull och muskler. Utan han är liksom same. Sen jag hade sadelutprovaren. Och vi började typ inte fixa någonting på sadeln. Så att den passar honom. Det är inte det handlar om. Men då när jag red igår. Han var skitsnygg. Alltså, han var riktigt snygg. Men det som var. Var att han typ. När jag red att han typ spasmade till typ mot, alltså bakom magen, längre bak mot låret, baklåret typ. Och så stannade han och liksom högg mot det liksom. Och så svängde han jättemycket med svansen när jag red och det brukar han inte göra. Så att jag blev så här, men vad sjutton är detta? Och vi var några uppe i ridhuset och vi undrade så här, men är det att han är nyklippt och att det är schabraket för att dressyrschabrak går längre ner? Är det att den som håller på killar honom? Så att vi viker upp braket på den sidan och fortsätter rida, men han gör det liksom ändå och vi blev så här, vi blev liksom inte kloka på det för att han var skitsnygg och grejen att han har historia av att ha låsningar innan jag hade honom då hans låsningar visar sig i att han blev halt och han var inte halt, alltså han var snyggare än någonsin typ och då började jag undra så här, men är det liksom att jag det var länge sedan jag red i dressyrsadeln för det blir lite annorlunda ridning i en dressyrsadel. Ekvationen gick inte ihop och jag blev inte klok på det. Så att idag så tänkte jag så här, men då ska jag rida i hoppsadeln och se om det här är ett återkommande problem. Jag skrittar ut min runda och han börjar göra så här igen. Och jag fattade bara, nej. Så fick jag sån panik och bara, nej men det här är en låsning. Vad gör jag? Men samtidigt var det liksom så här, men hur kan det vara en låsning när han inte visar att det är en låsning? Och han är inte stel, han är jättefräsch, han är skitsnygg. Och han, alltså så här, det doesn't add up liksom. Så jag går upp i paddocken, det har inte ni sett där för jag var lite i
crisis mode där. Jag gick upp i paddocken, jag satte upp kameran och filmar och skickade till min stallmorsa och bara, vad är det här? Jag måste nog ta ut ekoterapeut! Och sådär. Och så när jag väntar på att hon svarar så går jag ner, för jag vill ju inte rida mer om han, om det är någonting liksom. Utan jag fick bara det lite kort på film och sen så gick jag ner. Och sen så tar jag liksom, masserar honom, jag trycker överallt och känner på rygg och sida av lår och allting. Men han, ingenting liksom reagerar han på. Och då blev jag så här, men vad är det här? Sen kommer en liten light bulb i huvudet som kickar in där. Igår då när jag red i ridhuset så var det några andra som var där. Och morsan sa en idé att det har ju kommit älgflugor nu. Kan det vara en sån som sitter och irriterar? Kom jag på det när jag stod där i stallet efter jag hade masserat honom där och känt och klämt liksom. Så jag tar ju och börjar liksom gräva i svansen. Rad för rad för rad för rad. Kollar, alltså, genom hela svansroten. Och tror ni inte, när jag kommer en bit ner, så sitter en sån äcklig älgfluga där som har släppt sina vingar. För de är så vidriga, de släpper ju vingarna och borrar sig in liksom. Det är ju den som har suttit och irriterat honom. Alltså det var så sjukt att en sån liten grej kan, alltså en sån liten äcklig insekt kan göra så mycket. För att han var ju så fin i allt annat. Han reagerade inte på någonting. Utan det var den där lilla. För han höll på att vifta jättemycket med svansen när man red. Och liksom att det vibrerade som att det är någonting som irriterar. Liksom. Det var den som satt och irriterade honom. Nej, alltså. Nu fear unlocked älgflugor. Usch alltså. Och han står ju i en skogshage. Så det är klart som sjutton att de kommer dit liksom. Jämfört med de andra vinterhagarna här som är mer öppna fält liksom. Nej, alltså, ja. Jag som direkt gick i crisis mode, bara, men för skadad, jag måste fixa ekoterapeut. Hur ska jag göra nu? Jag ska rida ut imorgon och på i övermorgon ska jag hoppa. Hur gör jag med hoppträningar? Alltså, jag går ju direkt in i sånt där tänk. Och så var det en sån liten älgfluga. Så vidrigt. Nu ska jag hem. Nu har jag varit här jättelänge, klockan är 3:30. Så, nu har jag kommit hem. Alltså jag har verkligen behövt så här landa över det här traumatiska med den här älgflugan. Alltså det var så sjukt. Jag har som sagt inte varit med om liksom älgfluga här. Jag är van med det, alltså när jag bodde i Göteborg med Boppan och så. För då var det typ att man kunde typ inte rida ut på sensommaren, början av hösten. För att det var så mycket älgflugor och de satt sig i håret och allting. Men jag har inte stött på en enda älgfluga här sen jag flyttade ner. Med Meffe liksom. Han har aldrig haft en älgfluga vad jag sett och märkt av liksom. Så att det var inte det första som kom to my mind liksom. Så nej, så det var riktigt sjukt. Nu vet jag det. Man får ha ögonen öppna nu. För älgflugor här nere med. Men alltså när jag var ute och red så var det några som kom, det var en mamma och pappa och två barn som var typ, vad kunde det ha varit, 5 år kanske de barnen. Och så de var så söta, för det verkar som att tjejen gillade hästar och red. Och så hörde jag mamman säga när jag red förbi liksom så här, kolla så fint hon rider med rak i ryggen, så ska du också göra. Och så sa ungen också, en sån där har inte jag. Jag vet inte om vad hon sa om. Och då sa mamma, ja men en sån får du när du har ridit lite mer. Och så här, jag bara, alltså så söt, jag blev så glad. Åh, så söta. Nej, men nu har jag kommit hem, klockan är 4. Karl, jag tror han slutar 4:30. Så jag ska nog ta och sätta mig ner och läsa lite tror jag. Så han kommer hem. Jag hann inte påbörja min läsning. Karl var så snabb på att komma hem. Så nu har vi värmt upp spaghetti och köttfärssås med lite parmesan på. Så nu så ska vi dra igång. Robinson har börjat nu ju. Du har ett jobb och du ska plocka ut pussel. Du glömmer ett pussel. Alltså när jag höll på riktigt på att dö precis. Alltså jag borstade tänderna. Och på något vis när jag satt och borstade tänderna så åkte tandkrämen ner i min luftstrupe. Alltså det är det värsta jag varit med om. Alltså tänk er liksom min tandkräm ner i luftstrupen. Alltså jag höll på att kvävas. Jag typ höll på att spy. Ja, det var en ny erfarenhet. Men hörni, jag har kommit en bit in i min bok nu. Vi ser här. Jag är
hur många sidor? 250 sidor in. Och alltså jag börjar komma in i den här. Jag börjar gilla den alltså. Man blir lite så här hi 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 hi. Ibland när man läser hi hi. Gud, Carl säger det mig precis. Hi hi hi. Det handlar om en rugbyspelare. Och en tjej som heter Shannon. Shannon har varit mobbad i sin förra skola. Så bytte hon skola. Och vet du vad som hände på hennes första dag? Hon går över rugbyplanen. Han då, rugbyspelaren, han lackar ur. Och så sparkar han sin rugbyboll iväg. Och den träffar henne rätt i bakhuvudet. Mm. Så hon ramlar ner i gyttjan. Han förstörde hennes kläder. Det är väl intressant. Ja, det var en jobbig första dag i skolan. Mm. Hon fick en concussion. Och det var första, det var då det de träffades för första gången. Nu är i alla fall klockan 10:11 och vi ska gå och lägga oss. Tusen tack för att ni kollade på den här videon. Jag hoppas att ni tyckte det var roligt att kolla. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Godnatt och hejdå.